Hej, Henrik på Proffsmagasinet här. Om ni undrar varför jag verkar vara lite extra glad idag, då är det för att vi har Singles Day här på Proffsmagasinet. Vad är Singles Day? Det är ingen som riktigt vet. Men vad jag vet det är att vi har mängder av erbjudanden som får hjärtat att slå och blodet att pumpa. Dagen till ära så har jag plockat fram tre stycken. Man skulle kunna kalla det personliga favoriter. Det är erbjudanden som jag tycker att ni helt enkelt inte ska missa. Första produkten vi ska titta närmare på, det är den här digitala avståndsmätaren Makita LD030P. Det här är ju en pryl som du använder istället för måttband och tumstock. Inget ont om måttband och tumstock, men om du ska mäta långa avstånd eller mäta arean i ett rum, då skulle jag faktiskt rekommendera att du skaffar en sån här. Den här använder laser för att mäta och den är väldigt exakt. Felmarginalen är 2 mm plus eller minus och den mäter avstånd på upp till 30 meter. Den kan också mäta area, då mäter du helt enkelt åt två håll och så räknar den automatiskt ut hur många kvadratmeter du har. Den här den drivs på två stycken AAA-batterier och på en uppsättning batterier så klarar den att göra upp till 5000 mätningar. Nästa produkt jag vill tipsa om, det är någonting som jag tror kommer intressera många av er. Det är borrskruvdragaren M12BDD. Den här den säljer vi i en schysst väska med ett extra batteri och laddare. Det här är en liten och behändig borrskruvdragare på 12 volt med momentläge i 21 steg och 2 hastigheter. Du har ett vridmoment på 30 Nm och den gör upp till 1500 varv i minuten. Du har en metalltjock på 10 mm, du har LED-belysning, du har batteriindikator. Framförallt skulle jag säga att den är väldigt lätt och smidig den här, för den är bara 185 mm lång, så den är perfekt när du ska komma åt det, det är svårt. Kan du ha köpt din borrskruvdragare, då behöver du såklart bits och borr också. Då tycker jag vi ska titta närmare på den här. Det är alltså ett verktygsset från Metabo med 86 delar. Här har du borr och bits så att det räcker och blir över. Som ni ser så är det här paketet fyllt till bredden av bra att ha saker. Vi har en träförsänkare, vi har 4 stycken djupanslag, vi har 8 stycken hylsnycklar. Vi har 32 stycken små bits, vi har 8 stycken 50 mm bits, vi har en magnetisk bitshållare. Vi har metallborr, vi har stenborr, vi har träborr och vi har en liten linjal och sen har vi ännu fler träborr. Som sagt, här har du så att det räcker och blir över. Och allting är förpackat i en schysst väska så att du inte tappar bort grejerna det första du gör. Det här var tre av mina favoriter inför Singles Day, men mina favoriter behöver såklart inte vara samma som dina favoriter. Därför tycker jag att du ska gå in och kika på kampanjen och se vad du hittar. Kampanjen den pågår fram till den 16 november. Sköt om er nu. Ha det bra!